Det är svårt fråga, men jag kan börja säga om det. Det är omöjligt att först man exkluderar människor för att sen inkludera dem då. Det är väldigt viktigt att från början man avstår från en vi- och domtänkande. Om man kommer med stämpel, med fördomar, med negativa bemötande, att tolka gruppen som en problematisk grupp redan är kört. Då kan man aldrig inkludera gruppen då. Utan man måste från början ha en uppmuntrande attityd då. Man måste komma ihåg att de är unga. De lätt som plätt kan ändra sina inställningar och attityder. De är i början av fasen av livskarriär. Om de får uppmuntring, om de får en positiv bemötande, den har oerhört viktig roll för att de kan klara sig. Vår forskning visar att främst det är samhällsattityder, samhällsinsatser och samhällsbemötandet som är avgörande för att dessa ungdomar skulle ha en positiv förstärkning och kan helt enkelt bli mer motiverade i integration och jämställdhetsutvecklingen eller negativt då. Och vi har sett båda aspekter. En del har lyckats tack vare just den här etniska nätverket, tack vare civilsamhällets insats, kyrka, idrottsföreningar, möteplatsen och civilsamhällets insats helt enkelt. Andra har misslyckats på grund av ensamhet, utanförskap och brist på nätverket och negativt bemötande som har lett till självskadbeteende etc.